Då ska vi se, kan man lägga till ett värde utan att medelvärdet ändras? Och det korta svaret är ja, det går alldeles utmärkt. Och då är frågan, vilket tal kan man lägga till? Ja, det är ju det att vi kan ju räkna ut vad medelvärdet är för de här fem talen. Och så sen lägger vi till ett nytt tal som är lika stort som medelvärdet. Då kommer inte medelvärdet att ändras. Så svar, ja, det är möjligt. Vi kan lägga till ett tal som är lika stort som medelvärdet. Så, och vi kan ju för skojs skull också räkna ut medelvärdet för våran mätserie då. 5 adderat med 8, adderat med 11, adderat med 13, adderat med 13, sådär. Och sen delar vi med 1, 2, 3, 4, 5, sådär. 13 plus 13, det är 26. Plus 11, 26 plus 11, det är 37. Och så sen adderar vi 8, 37 plus 8, 37. Då har vi 47 minus 2, 47, 46, 45. Och så lägger jag till 5 så får jag 50. Och sen dividerar med antalet tal som är 5. Så då får jag medelvärdet 10 här. Så det vill säga vi kan lägga till talet 10. Men lägger vi till något annat tal, då förändras medelvärdet.